till Superman 64. I förra avsnittet så gjorde vi klart en massa banor. Och vi fick ju Metal Cap och Invisibility Cap, tror jag. Nej, bara Invisibility Cap. Och nu jag ska bara testa en grej. Det är på ett sätt man ska. Och klara det. Det var en så här glömt. Det ska man inte. Det var det här. Okej, stödre. Jag tror vi skulle börja på, inte den där. Vad är det? Hej, som är Escape. Jag har lite problem med den här för... Oops. Jag är inte så bra på den. Så jag kanske inte gör 100... jag kanske inte gör 100 kronors stjärnan på den här. Jag kanske gör en off-cam, men... Alltså, utan att jag spelar in det i så fall, men jag tror inte jag kommer att göra det. Men jag tror jag kan klara de vanliga stjärnorna. Hit ska man för första stjärnan i alla fall. Till och med se den. Den är här. Kom så upp och hitta sjödjuret eller vad det är någonting. Wow! What the? Så den är här. Vad gör du? Simmar lite och så. det var konstigt. Sådär, den första stjärnan. Jag vet inte var... Ja just det. Den här är lättare att gå hit. På den stjärnan. Nu ska man ta en liten hiss, eller man tror det. Ja, det är den här. Det finns en liknande också, eller vad den är riktigt. Vi kommer nog till den sen. Okej, jag kan inte den här. Alltså, den är svår. Här är den. Någonstans. Här är så hit ska man. Jag tror vi ska till de här lådorna. Yeah.
ska vi se. Oj. Vad ska vi ens? Oops. Jag tror vi ska upp här. Vänta, du ska komma upp här. Så här är det. Så typ upp här. Japp, där. Två sista. Nej, så trillar jag ner. Wow, det är verkligen min style. Nej. Det tror jag kan. Oh, no. Jag klarar det. Nej, jag gick fel håll, men det gör inte så mycket. Jag har nästan inte med den. Så nu måste vi ju... Oops, kom igen Mario, kom igen. Det är bra, kanske får hon 10. Här måste man vara lite snabb. Okej. Jag tror man bara ska gå här, eller hoppa. Hej, jag är tillbaks. Nu ska jag longjumpa. Hej, jag är tillbaks igen. Förhoppningsvis ska jag inte dö. Jag klarar det. Det var nära ögat. Det är andra hoppet så. Ska vi se vad det här är för någonting. Navigating. Let's go. Det här ska bli kul. Det är typ en liten labyrint.
Jag är inte så bra på den. Men oops. Vänta inte. Okej, det var inget. Tror man tror till med det här. Nej, det här. Just det. Kommer dit, går det att komma. Det går att komma upp så där. Jag kommer inte ihåg mig hur det är på den rätta vägen, men ja, så här går det. Okej, bra Mario, nu går vi då. Yeah. Det är bara att hoppa typ mycket, så dör du inte. Fast det är bra när med det här så behöver man inte hoppa eller någonting. Då kan man bara gå igenom någonting. En grop. Wow. Där var den. Jag tror det är här. Tror att det här man ska. Jag vet inte om det är här. Tror det är här. Eller? Ska man nog... Ja, det är den här. Det måste det vara. Kan det inte vara någon annan. Försök att få händerna på här bara. Var så nära mitten som möjligt. Se om det var det träna. Okej. Det var det inte. Vilken var det? Det fjärde då eller? Vadå? Har jag mig för att göra den här? Eller förresten, vet du vad? Wow. Vilka skills Mario har. Man ska gå hit. Det är lättare här tror jag. Och jag har inte träffat elden. Kommer på ner. Wow. Så gå hit igen. Jag vet inte, alltså sådär ska jag typ hit. Och jag vet inte vad jag ska. Här är det säkert. Nej, det var här jag var innan. Oops. Yeah.
är säkert om det här är två lägre. Okej, det är här definitivt här. Okej, jag kommer dö. Jag är död. Okej, jag var inte död. Japp, här är... Oh shit. Jag tänkte... Oh, jag tror jag skulle gå ner. Jag är tillbaka fullt. Och så vår fina stjärna som jag inte kan ta. Så. Det var den fjärde stjärnan. Ja, just det, går. Den här är lite lätt. Eller lättare typ. Här ska man gå dit till senare. Och så jag ska klara på första försöket. Jag bara skojar. Wow. Okej, så meningen är att man ska göra typ så här. Här. Here we go. Okej. Okej, så nu har vi 50 stjärnor. En toad där. Jag kan försöka få 100 kronors stjärna, men... Jag vet inte. För jag tycker det är lite svårt. Så går den här vägen. Det är bara den första som ger pengar, alltså det är bara... Man behöver inte ta båda, eller alla som kommer ut. Ja, det var den här. Eller, jag ska ta den röda först. Okej. Okay. Jag bara ska. Eller så jag menar att jag ska ta den där uppe, men... Jag ska ta ögonen först, för de är jobbiga. Åh, vad läskig. De där är jobbiga. Aj. Om inte det skulle finnas såna här jobbiga. Så skulle det vara lättare. Det kan jag säga. Nej, nu måste jag komma upp. Okej, var gick den? Där. Kom igen. Ja. Det finns andra ögon. Där. Wow, snyggt. Den här är jobbig. Oh, shit. Jag behöver lite pengar nu, för jag är på död. Jag tror jag ska ta den här då. Okej.
tack.
Den behövde jag. Några pengar här. Oj, vänta lite. Jag tänkte att jag ska typ jag får alla de här pengarna off cam, för det blir för jobbigt att filma in. Men jag kommer börja filma in igen när jag tar stjärnan. Så vi ses när jag tar stjärnan. Jag hittar inte de 6 sista pengarna, men i nästa avsnitt så ska jag försöka hitta dem. Så ja. Hej då. Ses i nästa avsnitt.